Hallå där, det här var Dueldy Gaming och vi spelar Minecraft. Hallå Minecraft, Dueldy Gaming! Hej, man ser inte så supermycket men det är för att jag är lite ute och flyger. Vi ska mörda Guardian med en kniv. Just i det här området så laddar det in jättedåligt. Jag fattar inte det. Men det är nog för att jag är på väg till dig tror jag. Det var ju när jag var på väg hit också. Jaha. Det här kan du inte lura mig. Nej, det kan jag faktiskt inte göra. Nej. Jag försökte lura dig men det gick inte. Ja, det är gubben, titta här. Vi ska göra dels då Guardian Soup men också Slab of Elder Guardian ska vi fixa. Ja, vi ska ha liksom en bit av en Elder Guardian och vi tror att man gör det med den här kniven. Jag har mördat en Guardian och fick en Guardian i fickan. Ja, du har en liksom en hel Guardian nu. Så nu kan vi göra soppan om vi har något ägg sen också. Det kan vi fixa. Och sen lök och tomat. Ja. Men ja, nu ska vi hitta en sån Guardian. Hoppar in i toppen här. Ja. Det här kan jag tänka mig att den är någonstans. Här blir det bra. Jag gör bara så här. Så. Där var den. Ja, här är den på! Men kan vi mörda den när vi fått den där då? Ja då, för fan. Det kan vi. Det kan vi. Hugg den med kniven, softis! Ja, med min looting 5-kniv. Ja, visst! Kniven! Fan, vad jag skjuts bort. Varför sugs jag för? Du suger. Ja, tydligen. Vad fick jag? Jag fick en slab! Oh yeah, baby! Då mördar vi av lite baby. Såna här. Spons har vi då? Spons har vi. Vi har hopp, hopp. Behöver vi någonting mer här nu? Det Guardian hade vi. Vi behöver bara en soppa, så det kommer fixa sig. Nej. Ja. Emperor's Chalice då? Nej. Emperor's Chalice. Det är Void Tear. Den kan vi ju skapa. Jag tror vi har såna där hemma också. Ja, det tror jag. Så Emperor's Chalice. Ja, men då är vi klara. Allt var EMC-bart där. Då kan vi gitta hem då. Ja, jag tror det. Antar jag. Eller ska jag sätta ut en... Jag kanske skulle sätta den här för säkerhets skull ifall vi behöver någonting mer här. Jag sätter den här. Det blir bra. Guardian Temple. Snyggt! Då vill jag ha mjölk här. Ja. Och det hade vi i systemet. Vad gott. Gud vad bra. Ja. Så där så slipper man den där otäcka effekten. Milch. Ja, det hade vi faktiskt. Men drick då. Nu drack jag. Det var lagg. Laggdrickan? Ja. Nu ska vi se vad vi ska göra för någonting då. Ja just det. Vi har ju för fasen ett quarry igång i en annan värld. Aha. Hur går det med den? Vilken värld? I den här världen vi gjorde. Ja just det. Den heter ju... Den har vi ju någonstans. Men den stod ju stilla sist va? Vi ska se. Den heter gör inte den här någonting. Quartzbio. Vad heter? Mining Deluxe heter den va? Ja, precis. Oj, den där var full. Nej, varför ligger ingenting i den för? Åh, nej. Men det här är klar va? Jag tror det. Ja, för det är jätte... jordigt här nu. Ja, just det. Ja. Det finns en grej man kan lägga i så du gör den ett hål istället. Var det den vi fick så satans mycket EMC på? Ja. Då måste vi flytta den, för nu kommer vi gå back med EMC, tror jag. Ja, precis. Vi skulle bara kunna ta kortet och vi låter det här stå kvar och sen markerar vi åt andra hållet istället. Ett nytt kort, ja, det kan man göra. Vi kan göra om den till Fortune, det borde vi göra. All right, då fixar vi det. För då får vi mycket mer. Clearing Fortune! För det blir nu har jag Fortune Quarry. Ja, för det blir nice då, för att då behöver vi inte röra någonting här. Då är liksom alltihopa färdigt. Och bara två nya markörer. Men då gör jag ett hål här borta ner till Bedrock då. Ja, select the first corner där. Min chatttext har blivit svart. Och jag har EMC-texten också svart. Ja, same här faktiskt. Är det någonting vi har gjort då? Båda två tryck på en knapp, eller? Jag tror det är den här världen. Ja. Oh, nej. Silverfiskar. Ah, precis. Gud vad långt bort det. Ja, jag tänkte vi kan ju göra det ordentligt här så man inte behöver göra det så ofta. Ja, för fan, jag hoppar ner här nu. Hallå.
512 gånger 512 tror jag är max vad man kan ha i storlek. Okay. Alltså i chunks. Jag hör nästan vad du säger. Ja, det är lite högt här. Så. Sätter vi punkten där. Så. Settings copied to the shape card. Karduru. Nu är det bara att trycka in den i kvarrigt och sen ska den pumpa skiten här. Ja, sen precis. Undrar hur länge det här har stått still då? Det är ingenting jag har tänkt på. Jag glömde helt bort det, för jag tänkte när du sa lagd, då tänkte jag, undrar om det har hänt något med quarryt. Okej, okay, ja. Nej, jag vet inte varför det laggade förut. Jag tror inte det gör det nu längre. För jag tänker att om vi får igång ett bra quarry, då kan vi ju stänga av mobfarmen. Svar ja. Nu är installerat modulen. Då trycker vi plupp, plupp. Nu ska den förhoppningsvis göra någonting, va? Lite störande att vi måste ha pipen i fronten där, som inte ser var det står. Men... ja, men nu kör den i alla fall. Ja, så just det. Det gör ner, den. När vi kommer ner till godsakerna, då jävlar. Ja, precis. Ja, men nu, Hjärta. Nu håller den på här. Ja. Ja, men då på. Så. Nu är det ju... Fan, vad fort det gick. Då kan vi göra det här två gånger till på samma ställe sen, utan att flytta det. Det kan vi göra. Ja, men det var nice. Nu ska vi bara göra Guardian Soup då. Sen är vi klara med den. Då kan vi göra en till Nalle. Så nu rättar det till sig upp i hörna, va? Med texten. Ja, precis. När man kom tillbaka. Guardian Soup. Ja, det var den. Då ska vi ha ägg. Men det är vad kycklingägg funkar. Ja, jag har två här. Och tomater. Och sen skål. Ligger det skål där i? Det gör det. Skål ligger där i. Alltså onion. Vet jag inte om vi har. Det har vi. Och onion. Jajamän. Och tomat med. Tomato. Och sen var det guardian. Guardian var det där, ja. Och ja, det var det. Fast vad, den där var ju enkel. Nästa dock är jättejobbig. Nästa grej att göra. Nästa okay. Quest. Ja, just det. Är det Ars och skit eller? Vi har, den ena är Ars och den andra är Industrial Foregoing. Åh, nej, inte Industrial. Och den är så jobbig. För vi har sparat de två jobbigaste till sist. Vi saknar konduit och en antimatter evaporator. Jag gjorde ju en sån evaporator. Ja, den ligger i systemet, men den tar inte emot dig. Nej. Den där. Evaporator. Då är det en konduit. Vilken tittar du på nu? För att göra gosedjuret, såklart. Där har vi konduit. Ja, det är en guardian då, antar jag. Det måste det vara. Evaporator. Gissa, ja. Got him! Den ska vi EMC också, ja. Så. Ja, just det. Jag satte dit, jag gjorde ju längst ut, ser det, att det finns en gris som vi gjorde när vi gjorde... Ja, det var en gris vi fick. Jag glömde att vi skulle ha gosedjur av det. Precis. Så då har vi den. Och nu är det ju bara två kvar då. Det där är en Elder Guardian. Coolt. Ja, coolt. Ja, precis. Nu är det ju de här två jobbiga. Ska vi ta... Fan, ska vi ta Ars? Trial-grejen där, ja. Den här är ju inte så jättesvår, kanske. Omnius Botter. Den borde ju inte vara så svår. Det får man väl av Pillagers, eller? Fyra Omnius Botter, ja, precis. Vi saknar en. Så om vi hittar Pillagers någonstans så mördar vi av dem. Ja, men det kan väl fixa med den här... här. Pill. Ja, just det. Pill. Pillager outpost. Jävlar. Pill. 2-3 tusen block häråt. 3 tusen åt söder. Öster. Hur fan kan det vara närmast? 3 tusen? Det är skitlångt bort för att vara närmaste. Är det det enda stället vi har det på, eller? Ja, det är ju den som är närmast i alla fall. Ja. Jag har tyvärr ingen Waystone. Jo, men jag har en Waystone 3000 bort block där. Det är ju i de här byarna. Det har fan inte jag. Jag har det jag hittar byar. Ska se vilken jag kom till nu. Där.
Vad sa du? Nej, Pillager Outpost. Outpost, inte Tower, nej. Nej. Och jävla, 3 och 2 block bort härifrån också. Vad fan? Jaha. Kommer vi inte samma? Det är du då? Du är... Jo, men du är nog mitt emellan oss. Jäkla vad långt bort du var. Ja, här flög jag nyss. Det var en jävla lite bär. Då var jag tvungen att flyga. Jaha, det var då. När vi skulle göra chokladbär. Jag rör mig väl bortåt här. Jag gör detsamma, du! Ja, nu, okej. Det flög åt fel håll. Det var norrut tydligen. Jaha, du! Ja, men 2-7. Jag håller koll på EMC:n här också. Jag ser inga superduper mängder som 500 000 som vi fick sist. Nej, men... nej, precis. Det kan ju vara så att strömmen är slut. Jag tror att den inte har kommit ner till godsaken än. Men vad har vi fått? Var det verkligen kolet vi fick så jävla mycket av? Ja, det var det. Men jag tänker att eftersom vi har gjort Fortune-kort nu så tror jag att den drar mycket mer ström. Så det är inte säkert att strömmen räcker. Men är du så? Men jag har ju skitmycket ström från de där grejerna. Vi har väl bara vindkraftverk, va? Nej, just det. Vi har dem också. Ja, just det. Det är ju typ oändligt med ström. Vi ska skapa där uppe. Den som äter de här grejerna. Ja, men hur snabbt tillverkar den ström? Jättesnabbt. Gör den det? Jag tror inte vi har problem med ström. Ja, då fan, det är bara långsam då. Ja, eller att den inte kommer ner till godsakerna. Ja, precis. Att den är lite långsam på att komma ner dit. Den borde hoppa över luften, tycker jag. Ja. Men det verkar inte så riktigt som att den gör det. Nej, den tar block för block. Ja, precis. Fan, det tar en stund att flyga här. Ja, jag har 250 kvar. 250 block? Ja. Jaha, jag har 2000 block kvar. Nu spånar jag bak här. Nu åkte jag in i ett berg. 2100 block vart det nu. Rubberbanda, ja. Ja. Fan, det, när man märker här att man skulle ha, vad heter det... Waystones liksom utspritt på random ställen här och var bara så att man kan ta sig runt när man behöver. Så jävla skönt vore det. Nu är jag framme, tror jag. Aha. Ska bara åka ner här. Jag ska bara låta det ladda in också. Ja, precis. Nu laddar det in bakom ryggen och nu laddar det in här. Där är outpost! Nu jävlar! Då tar vi fram lootingen här. Fan, undrar om man kan slå dem med lootingkniven. Den hade ju 5. Ja, det borde du kunna göra. Sen skulle vi ha... Vänta, vad var det mer? Vi skulle ha... Totem of Undying. All right. Så frågan är ifall vi måste hitta en Woodland Mansion. Ett tempel, det jävel, ja. Jag har inte fått någon sån där än. Det är väl den med flaggan man måste döda, va? Ja, det är det, ja! Jag tror det. Jag kommer inte ihåg. Jag har aldrig letat efter det där själv, så jag vet inte. Jag gissar bara hejvilt här. Jo, men det är faktiskt det är flaggan. Så vi måste ha tut. Men de spånar väl också där ibland? Nej, det är ju när det blir raids. Här har jag flaggubbe. Jo, det gjorde jag kanske. Got him! I got the sista. Ja, du fick den. Jag har lagt in i systemet. Jag hittar gamar här precis. Nu håller jag i 5 stycken sådana. Där var den borta. Nice. Då tar jag Woodland Mansion då. Ja, om det är så vi ska ha. Är det till Soulstone eller? Det var till... Nu ska vi se. Ja, precis. Vi kan satsa på Bumble Zone annars och byta... 6000 block hade jag dit. Byta Royal Jelly block och grejer. Då ska vi se. Evoke. Ja, just det. Evoke, ja. Ah, vänta nu. Wait. Hur tänkte du vi skulle få Totem of Undying? Gå in i Bumble Zone. Gå till Queen och byta. Alltså, det går där. Får du upp det receptet, eller? Ja. Jaha, för det får inte jag. Jag har bara Evoker här. Jaha, du. Bee Queen. Vad vill hon ha, då? Royal Jelly Block, Royal Jelly Bottle, Royal Jelly Bucket. 13% chans på Royal Jelly Block. Så jag funderar på... Det jävla är att vi får ju... det går ju inte EMC-ren.
Nej. Så vi behöver ju flera stycken. Men vad är Royal Jelly då? Ett lila block som man hittar. Jag är inne i Bumbleton här. Vi har ju, det har ju petats av. Du har ju haft det i bucket. Ja, var det den? Den där flytande? Ja, Royal Jelly. Royal Jelly. Royal! Vi ska se vart vi hittar det. Här har jag... Oj, inte så. Det kanske man hittar där queenen är, eller? Ja, precis. I det rummet där queenen är, där flöt det någonting från taket och sen följde det jättelångt och där hittade jag ett source block sen. Wow! Wow! Jag rör mig emot den här Woodland Mansion så länge. Ja. Det är lite synd att det inte går att IMC-a den. Jag menar, hur OP hade det varit? Det är inte så att man springer runt och dör hela tiden här. Precis. Nu tittar jag efter queen-grejer i både Nature och Explorers, men jag hittar inget. Vad är det vi kan göra när vi har klarat de här två uppdragen? Vad är exakt det vi har klarat av då? Då kan vi göra Archimede, som vi får supermycket EMC av. Det är då kan den vi har kommit till så då? Nu, när vi har gjort alla de här gosdjuren och EMC-at dem, då kan vi automatisera ut dem till ett crafting-system. Och bara trycka ut Archimede hela tiden som åker in i EMC-at. Det måste ju liksom... spruta så här miljarder i sekunden nästan. Jag hoppas det. Liksom, jag hoppas vi kan få det går typ 50 i sekunden. Det går liksom ut och sen går den runt och så in igen. Och sen håller du bara på så hela tiden. Och så får vi massor. Ja, det här verkar man behöva crafta i Creates crafting. Ja, just det. Så var det. Men vi fick det jävligt snabbt där borta i quarryt. Hur... Ja, den, för den går väl efter hur snabbt kugghjulen snurrar, va? Ja, exakt. Som vi får snabb hastighet på det, så då jävlar, då kan det spruta ut Archimede, tror jag. Ja, ja, precis. Ja, det ska bli det... fruktansvärt nice att testa det. Ja, för fan. Det kommer bli asbra när vi kan börja. Vad fan, honeycocoon? Rabbit's foot. Varför ligger en rabbit's foot i honeycocoon? Är det en kaninfot där inne? Ja. Hur fan hittar vi queenen? Med någon kompass. Du kan använda din Explorer Compass, men jag kommer fan inte ihåg vad stället heter där hon är. Nej, den heter Bumblezone heter ju den här. Sort by dimension. Jag ska säga dimensions. För det heter något skumt där den var. Okej, okay, ja, det är något skumt ska jag leta efter. Ja. Det är inte så här Queen Tower utan det är något helt annat. Ja. Där har vi Bumblezone, ja. Throne Pillar, kan det vara det? Ja, det låter rätt. Det lät skumt. Det låter jävligt rätt i alla fall. Ja. Nu ska vi se, jag har min kniv med, men det har jag inte. Knife. Nej. Härligen. Se om man kan döda Evokers med kniven. Ja, just det. Jag dödade de andra med kniven och jag fick ju grejerna, så det går. För det är nice med looting 5, liksom. Ja, för fan. Jag bara hitta några mobs också. Hej. Gud, vad klän den här var. Protection of the hide. Kniven, ja. Ja. Den gjorde inte alls mycket skada. Laggar apröv här borta. Jag håller på att ta bort block. Det kan ju vara där. Laddar upp nytt område. Jaha. Ja, de dör i alla fall. Fick jag en totem. En totem har jag nu. Ja, det är det att jag ska byta med den jävla queenen och få massa totems. Ja, precis. För det är väl det enda sättet, man kan väl inte byta. Men hur får du mycket sån Royal Jelly då? För den gick väl inte att EMC, va? Om du säger att det fanns där borta, så tänker jag att då finns det väl block och skit. Ja, men det var bara en hink. Jag vet inte. Jag tänkte åka dit och titta. Ja, absolut. Jag har ingen jävla aning. Vad fan har du så mycket krav på mig för? 13%, så det är, du lär ju nog få raida ett par hundra sådana där torn då. Du ställer så mycket krav på mig hela tiden. Jämt och jämt. Är du inte kravmärkt? Jo, det är. Kravmärkt. I got dos. Åh, coolie. Woolly. Ken Starfighter. Det har jag aldrig sett. Nej. Är det bra skit? Alltså, jag gillar Kenny Starfighter, den gamla serien då. Ja, precis.
Sen vet jag att det kom en ny som var kass. Sen finns det en långfilm som också är kass. Alltså en långfilm? Jaha. Jag har fan typ någon minus fatigue, tror jag. Ja, det hade jag. Ja, det är bina som har stuckit det, ja. Är det det? Ja, då får man sånt. De ger massa effekter när de blir vansinniga och ska hugga en. Ja, men vad fan? Blir du lack? Fast det här var när jag hugg block, tror jag. Jaha. Ja, det var det. Bzzz. Du, det var svårt. Jag är ju framme vid bi-queenen, men liksom det är torn och jag vet inte vart man går in till den. Ja, det typ hänger kedjor eller någonting så här vid ingången. Ja, precis. Det är det jag ser nu. Men fan, jag har hittat två evokers här inne. Det är jättelite mobs. Ja. Det är typ helt tomt här. Det brukar alltid vara fullt. Man blir alltid så jävla rädd, för de är ju överallt, de där jävlarna annars. Ja, här är det tvärtom. Det är ju helt öde. Ja. Hallå? Vad fan, jag flyger 6000 block här för två evokers. Tydligen. Men ska de inte spåna... Spånar inte nya? Hur fan funkar det? Jag har glömt. Det spånar nya, ja. Men det kan väl ta ett tag. Ja, ja, precis. Jag tänkte om jag åker ifrån en liten bit och sen kommer tillbaka igen så kanske dyker upp nya. Ja. Slay all. Så. Nej, men det här mining-fatigen jag fick, det var ju när jag hugg block. Alltså, du får det av att hugga? När jag hugger Porius, Honeycomb, block och så vidare. Jaha. Inte queenen. Vindicator Charm Fragment. Jaha, minsann. En sån fick jag. Du har haft en till, då hade vi kunnat spåna dem. Jag tänker swabba annars. Ja. Swabba evoker. Swab. Jag kan... Om jag hittar en till så kan jag swabba den. Ja. För att då kan vi ju faktiskt göra en farm av dem. Jag hittar inte queenen, ska jag säga. Jag vet inte. Jag sätter ut en waypoint här och så får vi gå till den sen. Ja, precis. Nej, du var fel. Så ska jag klura ut något annat sätt vi kan få totems på. Vad var det annars då? Netherite nugget, men det har vi ju. Ja, precis. Den är ju chill. Fan, ska du på riktigt inte spåna fler här? Alltså, det var töntigt att vi hittade Queen lätt sist. Ja, precis. Jag flög rätt in i det rummet bara. Ja. Men här. Swobberö! Oh! Ge mig en charm här nu. För helvete, gubbe. Jävel! Fan, det fick jag inte. Jag fick en totem of undying däremot, men jag fick ingen charm. Men jag har swabbat den. Då kan vi ju göra mobfarm av han. Ja, precis. För jag tänkte om jag fick en charm så hade vi kunnat gjort om mobfarmen vi redan hade och bara lagt in ägget på spånen och så var det färdigt. Okej. Men det fick jag inte. Måste vi göra på det andra sättet. Ja, får vi bygga den där andra. Vad heter den? Kolla mob grinding utils heter den väl. Alltså är det i den? Den som, det är den som drivs av jelly babies. Exakt. Jaha. Exakt. Nu måste vi ha fått EMC, för nu det har gått upp från 255 här nu. Ja, det hade jag tänkt på, men det måste vi få. Nej, inte jag heller, men det har gått upp liksom 100 miljoner här, så det måste ha gått. Det måste ha blivit sådana. Ja, vad sa jag att den hette, den här Honey i Bumble Zone? Throne Pillar. Ja, just det. Kan jag sätta den som favorit? Nej, det kan jag inte. Jag måste söka hela tiden. 900 block bort. Men den finns ju inte där, ju! Vilken jävel. Bara gömma sig. Allt jag vill är ju... Men då löser sig ju tjej de där dockorna med...
Ja, precis. Då kan vi ju lösa det med en spawner istället. Ja, det gör det. Åker jag hem. För det här orkar jag inte flyga omkring i. För det känns som att vi behöver ha såna här grejer till andra saker. Så, skitbra. Då bygger vi det då. Mob grind. Ja, det behöver vi faktiskt. Vi behöver en till den här Arch spellbook som är i samma uppdrag. Så då behöver vi en femte. Men då gör vi en mobfarm då. Ska vi köra bort trådlös XP kanske någonstans ifrån? Eller vi kan bara ha igång mobfarmen här i stan, i vår lilla by. Ja, för vi borde kunna skicka trådlöst genom Endertank. Endertank borde funka. Men annars har vi ju den här första mobfarmen. Kan vi bara ha igång den för att driva en stund till och få dockorna? Ja, precis. Vi har ju äckliga mängder XP. För jag vill inte bort till den andra mobfarmen. Den laggar ju så jävla mycket. Ja, precis. Där vi har hur mycket som helst där. Så att det är ju lurre. Vart börjar vi på det här? Då ska vi ju... Vi behöver ju faktiskt inte ha själva grind-grejerna. Utan vi kan mörda de här själva. Det kan vi göra. Så det enda vi behöver är ju själva spånen. Ja, precis. Men det tänker jag att vi kan ta imorgon. För det var allt för idag! Tack för att ni har tittat! Vi hörs imorgon! Hej då! Hej då!